drar till boxen och då kommer jag visa kvinnliga Mother Wyverns med Light Essence. Så den första vi har här är Karina. Här har vi Cecilia, eller Cissi. Ja, detta kommer bli en väldigt kort video, men jag har ingen mer att visa så. Det var allt för denna video och vi ses i nästa video, så hej då!